Mattias Häggblom, förvaltare på Swedbank Robur. Ja, igår presenterade amerikanska bolaget Gilead resultat för Remdesivir, deras potentiella behandlingsprodukt för covid-19-patienter. Vad kan du säga om resultatet? Ja, det var ju inte bara en studie som presenterades, utan det var en otrolig rörig dag med egentligen tre studier som publicerades. Först och främst, det kanske viktigaste och den marknaden uppskattade mest, den som National Institute of Health har genomfört och den kanske mest rigorösa hittills. Den är dubbelblind, varken patienter eller läkare vet vem som har fått vad, den är placebo-kontrollerad eller randomiserad, så som studier typiskt sett ska göra. Och där såg man då, det mötte sitt primära mål. Patienterna kunde lämna sjukhus 4 dagar snabbare än om de fick placebo. Vilket förstås är viktigt för att lätta på bördan på intensivvårdsplatser. Men man såg också en tydlig trend mot minskad dödlighet, även om den inte var statistiskt signifikant. Men den var väldigt nära att vara det och den var 3 procentenheter bättre än de som inte fick behandling. Så att det var den ena studien. Parallellt så presenterade Gilead också sin redan läckta studie som ju marknaden har intresserat sig för från en läcka från Chicago för 2 veckor sedan. Och WHO läckte en studie från Kina som publicerades till fulla i Lancet igår. Så egentligen var 3 olika studier, men den som var viktigast, den som till slut skulle ge svaret på om Remdesivir kunde spela en roll här, som väntades i slutet av maj, men redan nu kom, vilket också var positivt, att den kommer tidigare med positiva resultat. Det var ju då den studien som National Institute of Health presenterade från ovala rummet under väldigt bizarra former. Den kommer att publiceras inom kort i en vetenskaplig tidskrift. Då får vi veta mer. Vi vet ganska lite än så länge. Men chefen för det här, virologen Tony Fauci, var väldigt tydlig med att den har en plats i att spela. Men hur du säger att den presenterades under lite märkliga förhållanden, det har kommit ett antal studier, kommer ut ganska mycket tidigare än vad planerat. Hur tillförlitlig är just de här siffrorna som vi har fått nu? Ja, alltså det är som någon skrev igår, under 30 år som medicinsk reporter så har personen i fråga aldrig varit med om en liknande situation med så mycket läcker och ja, att en sån här viktig studie som typiskt sett skulle presenteras på ett podium på en vetenskaplig konferens presenterades i ovala rummet. Det är märkliga tider. Det är ett otroligt tryck på den här typen av data. Och därför har vi haft ett par läckor. Men det sagt så ska jag säga att det här ändå var den av kanske 5-6 pågående studier kring Remdesivir som var den mest rigorösa och den som folk som var tveksamma till det som läckte ut både i positiv och negativ bemärkelse sa att den här kommer slutligen att sätta ge oss svaret på om Remdesivir har en roll att spela. Och där verkar ju svaret vara att ja, det har den. Men om nu slutresultatet som kommer lite senare bekräftar de här studierna, när är det realistiskt att förvänta sig att Remdesivir kommer ut till de patienter som behöver det? Ja, med risk för att bli kolad med felaktig hand så skulle jag inte bli överraskad om FDA godkänner den här redan förra veckan är slut för så kallad emergency use. Inte ett traditionellt approval, då måste vi med mer data, då måste mer en file in. Men just det här att möjliggöra att läkare rätt, åtminstone i USA, kan börja använda det. Jag tror att det kommer komma. Det kommer vara ett otroligt tryck nu när det dessutom finns data som stödjer att den har en effekt att komma utanför de här 100 sjukhusen som ingick i studien. Nu vill man börja använda det här. Och då kommer ju frågan till vilken produktionskapacitet har Gilead. Det är ett gammalt misslyckat Ebola-preparat. De hade, tack och lov, ett lager kvar som de, när de insåg att pandemin var på gång, delvis började testa i prekliniska djurmodeller, provrörsmodeller och ganska snabbt då patienter initialt i Kina. Men också så har de börjat rampa upp då produktionen. Det är en komplex syntetisk process som tar, det tog i stort sett 12 månader att tillverka från start till mål. Gilead säger nu att de har fått ner det här till 6 månader. Men det säger ju också att bortom den kapacitet på, jag vet inte hur många tusentals patienter de har kapacitet för att komma upp i 1 miljon eller mer, om det nu skulle behövas, då är vi en bit in i 2021. Men de kör ju full fart framåt med kapacitetsutbyggen. Men innebär det att den här utmaningen vad gäller kapacitet, att det kanske framförallt kommer gå till amerikanska patienter inledningsvis? Det kommer säkerligen att börja där, ja.
Så som till exempel en del olika vaccinaktörer har pratat om att deras lokala produktion kommer huvudsakligen försörja den domestika populationen initialt. Vilket ju sätter fingret på de länder som inte har någon vaccinproduktion kvar. Och bara för att vara helt tydlig, Remdesivir, om jag förstår det rätt, riktar sig framförallt till svårt sjuka covid-19-patienter, eller hur? Ja, den här studien som National Institute of Health gjorde var ganska bred. Kritiska, moderata, svårt sjuka. Det var ganska brett inkluderingskriterier. Och det gör att, igen, att det är svårt att uttala sig om var såg man störst behandlingseffekt för en speciell det totala studieresultatet. Var det bara en enbart viss grupp? Men det här var ju patienter som låg inne på sjukhus, så att säga. Det är ingenting att ge sig preventivt syfte eller i milt sjuka patienter. Det ges intravenöst och det är också en försvårande administrationsform. Och en del amerikanskt håll, amerikansk finansmedia, som har pratat mycket om remdesivir som en game changer. Håller du med om det? Ja, kanske för marknaden. Jag menar, det är klart att får vi någonting som kan bistå till att öppna upp ekonomierna så är det klart positivt. Jag skulle väl, alltså det är ingen silver bullet. Det är ett första steg. Vi kommer behöva mer. Remdesivir löser inte problemet och jag tror att de flesta fortsätter att dela synen att ett vaccin slutligen kommer att behövas. Men det är klart att det här är det första preparatet som i en rigoröst designad studie faktiskt ger ett positivt svar. Det får ändå vara någonting positivt att ta med oss. Om det är en game changer kanske är liksom att gå för långt, va? Men det är klart att det bistår till att öppna upp ekonomin igen. Och avslutningsvis, Mattias, vad innebär det här för Gilead och är det här en aktie som du äger? Ja, alltså Gilead är ju upp 30 miljarder eller mer sen det här läckte ut eller kom ut att de höll på med remdesivir. För ett preparat som vdn har lovat och fortsätter lova att de ska sälja at cost är det svårt att räkna hem det, framförallt om vi får ett vaccin som gör att remdesivir blir obsolet inom kort. Vi har ägt Gilead när vi insåg att de kunde vara en av aktörerna här. Men vi har sålt gradvis under styrka och det är inget av fondens större bett, utan jag har nyttjat styrka i Gilead för att investera istället i bolag som har hämmats av covid-19. Det vill säga kursen har gått ner därför att man inte har kunnat göra vissa typer av procedurer. Jag ser remdesivir som en möjlighet att öppna upp för dem och därför har mina Gilead-pengar gått till den typen av aktörer. Ja, intressant. Mattias Häggblom, tusen tack för att du tog dig tid och glad Valborg. Trevlig Valborg. Ta hand om dig. Hej. Hej.